går ju på level 5! First rule of hunting is, never take your finger off the trigger. Vad fan ska jag... Ska jag slå han igen eller ska jag väcka han? Där, kasta granaten! Killen där borta! Ja? Titta inte då! Polis! Get on the fucking ground! Shoot first, reflect later. Fan, vi håller på! Ah! What the fuck? Nej. Ah! Johan! Vänta! Era, en av er har vi sånt.